Välkomna ska ni vara till Svea kanal med mig Petra Agapi och min kollega Magnus Stenlund. Det gör det. Mm. Idag så ska vi faktiskt diskutera någonting som är väldigt kontroversiellt. Det ska handla om Israels koppling till Hamas. Ja, man måste säga att det är kontroversiellt naturligtvis. Ja. Men vad vi kommer komma fram till här kanske säger att det inte borde vara det, möjligen. Precis. För ni tittar nämligen på våran programserie som heter PM-konspiration. Och det är en hel del grejer som vi ska gå igenom. Vad säger du om det här, Magnus? Ja, kopplingen mellan Israel och Hamas är någonting som då av någon anledning, som det brukar vara, inte får nämnas. Nej. Hur den ser ut. Och det handlar då i första hand om finansiering, men också att man då mer eller mindre möjligen då skulle ha delaktighet i de här operationerna som vi ju alla vet då handlar om terrorism. Men det är också då en fråga här om man genom det här, ja, vad har man för nytta av det? Det kan vi komma in på sen då. Varför skulle man vilja göra det? Det verkar ju helt befängt. Alltså, det är ju alldeles galet kan man tycka. Med stor rätt. Och vi kan också då fundera över vem är det som tycker det här? Är det alla israeler eller är det kanske bara några? Och är det kanske även amerikaner? Eller kanske är det, ja, hur ser det ut med det? Men jag tycker då att du hade ju hittat här en väldigt, väldigt bra sammanställning på nätet. Mm. Som då tar upp de här frågorna och gör det då, om jag förstår rätt, i ett antal citat helt enkelt. Mm. Ja, men det stämmer. Det var en väldigt intressant artikel som sagt. Och den innehåller en hel del citat från högt uppsatta personer. Och inte minst högt uppsatta israeliska personer. Ja. Så att jag tänkte att jag skulle bjuda på några citat. Det får du gärna göra. Och sen kan vi ju kommentera dem när vi har kommit en liten bit. Och så kan vi kanske fortsätta med några till. Men det är ju så att citat ger ju mycket starkare direkt närvaro. Så att jag tycker du får läsa lite innantill helt enkelt. Det måste man göra ibland. Ja, det måste jag göra. Redan 1986, alltså ett år före Hamas officiella grundande, så avslöjade New York Times byråchef i Jerusalem, David K. Shipler, hur Israel stödde den islamistiska rörelsen i Gazaremsan, vilket skulle ge upphov till Hamasgruppen. Och Shipper avslöjar faktiskt i sin bok Arab och jude heter den, att den israeliska militärguvernören i Gazaremsan, Brigadgeneral Yitzhak Sekev, jag ber om ursäkt om jag uttalar de här grejerna fel, det är inte så lätt, berättade en gång för honom hur han hade finansierat den islamistiska rörelsen som en motvikt till PLO och kommunisterna. Citat, den israeliska regeringen gav mig en budget och försvarsdepartementet ger till moskéerna, sa han. Det är ett citat. Sen har vi ett här, 1981 så berättade brigadgeneralen Yitzhak att, alltså Israels militärguvernör i Gaza, att han gav pengar till muslimska brödraskapet, föregångaren då till Hamas, på uppdrag av de israeliska myndigheterna. Och finansieringen var avsedd att få till stånd en maktväxling bort från kommunistiska och palestinska nationalistiska rörelser i Gaza. Vilket Israel ansåg vara mer hotande än fundamentalisterna. Mm. Ja, och vad säger du egentligen om de här? Ja, men alltså det är ju rätt. Det här är ju den typen av uttalanden som man då känner. Låter ju väldigt starkt förtroendeingivande. Alltså du namnger en person som väldigt lätt att konstatera att det här är en person som existerat. Mm.
Och man gör det på ett sätt som man överdriver liksom inte. Det känns inte som att det här skulle vara någonting som heller låter omotiverat. Vi kommer in på motiven, eller jag tänkte i alla fall försöka då ge en del beskrivning av motiven. Men det här är ju ett av de viktigaste motiven, va? Ja. Att Hamas är en motvikt mot någonting som man såg som var ännu värre. Ja. Och det handlar ju då om kommunismen, och det här är ju då 1981, det är fortfarande kalla kriget pågår, och man har alltså en uppfattning att kommunismen är det allra värsta. Vi har inte sett faktiskt islamsk fundamentalism så som vi ser den idag. Nej. Vi har helt enkelt inte sett det 1980 på det sättet. Vi ser kommunismen som det stora hotet. Så det här ger ju en viss, ska vi säga, försvarlig tema att ja, men man ville mota kommunisterna helt enkelt. Det var det viktigaste. Och då kan vi också tänka oss att det här har getts som lite grann sanktion från USA. Mm. Vi kanske kan ge ett par till. Ja, men jag skulle vilja göra det. Då har vi här 1992 så avslöjade visselblåsaren inom den israeliska militära underrättelsetjänsten Ari Ben Menashe hur israeliska underrättelsetjänster använde palestinska terrorister för att sabotera den palestinska saken. Mutfonden bidrog till att finansiera underrättelsetjänstens svarta operationer runt om i världen. Dessa inkluderade finansiering av israeliskt kontrollerade palestinska terrorister som skulle begå brott i den palestinska revolutionens namn, men som faktiskt utfördes vanligtvis omedvetet som en del av den israeliska propagandamaskinen. Mm. Kommentar på den? På det citatet som var från 1992. 92, det här är efter kalla kriget, och nu är det ju så då att man här kommer till, kan man säga, ett annat motiv. Mm-hmm. Eller i alla fall att man antyder det, va? För de här palestinska då terroristerna är ju väldigt svåra att acceptera för någon västerländsk regim. Har man en terrorist som då företräder palestinierna, har man terrorister som de förknippas med, så kan man också ganska säkert säga att det här blir svårt för västerländska regimer att acceptera. Och då är det nämligen så att 93, strax efter det här då, så kom den första, den här Oslo-överenskommelsen. Det var alltså på gång en diskussion om en tvåstatslösning i början på 90-talet. Mm. Och den här leddes ju då också även av israeler, som då Rabin hette han, var en jag tror han måste ha varit socialdemokratisk. Gissar jag i alla fall. Men det var så att man på den sekulära och vänsterkanten på i Knesset kunde tänka sig då en tvåstatslösning. Och det här är någonting som somliga då redan nu väldigt tydligt inte vill ha. Och om man då som sagt var finansierar terrorister, så blir det väldigt mycket svårare för de här västländerna att vilja gå med i sådana samtal. Mm. Det är i alla fall ett hypotetiskt bra motiv varför man då gör det här. Mm. Ska du fortsätta? Har du fler? Ja, det har jag. Det handlar om en bok, The Other Side of Deception, som är utgiven 1994. Och där avslöjade den tidigare Mossad-agenten och visselblåsaren Viktor Ostrovsky hur Mossad i hemlighet stödde Hamas. Stödjande av de radikala elementen inom muslimsk fundamentalism passade väl med Mossads allmänna plan för regionen. En arabisk värld som styrs av fundamentalister skulle aldrig kunna ingå som part i några förhandlingar med väst, vilket återigen lämnar Israel som den enda demokratiskt rationella landet i regionen. Kunde Mossad ordna så att Hamas, palestinska fundamentalister, tar över de palestinska gatorna från PLO, då skulle bilden vara komplett. Mm.
Ja, det säger ju precis det jag, egentligen det jag precis nu sa. Mm. Det är just det här motivet. Och det finns en logik i det. Mm. Hur bakvänd den än kan tyckas, så är det så. Ja, men det känns som att det finns ju ändå en hel del vikt i de här påståendena och citaten. Ja, alltså de låter väldigt trovärdiga för mig. Men kör vidare du. Det finns fler intressanta citat här tycker jag. Då har vi Guela Amir, mor till den påstådda mördaren av Israels premiärminister Yitzhak Rabin. Ja, det var han jag nämnde då. Han mördas alltså. Just det. Erinrade om Hamas terroristattacker som följde i kölvattnet av det Osloavtal som undertecknades 1993 av Rabin. Hon la fram en del bevis för att hennes son ingått som en del av en komplott inom israelisk underrättelsetjänst för att avlägsna Rabin och förhindra erkännandet av en palestinsk stat. Mm. Ja, det här är ju naturligtvis väldigt svårt för någon att acceptera. För det. Nu handlar det då om någon, det här är en palestinsk kvinna och hennes son har då ansetts vara mördaren. Och det är klart att trovärdigheten i en sån källa är låg generellt. Men det är ju bra i en sån här sammanställning att man får även information därifrån. Ja. Så att, kör på det. Sen har vi i en artikel från februari 2001 så avslöjade den amerikanska nyhetsbyrån UPI hur Israel gav Hamas stort stöd och citerade flera nuvarande och tidigare amerikanska regerings- och underrättelsetjänstemän. Israel och Hamas kan för närvarande vara låsta i dödlig strid. Men enligt flera nuvarande och tidigare amerikanska underrättelsetjänstemän gav Tel Aviv med början i slutet av 1970-talet direkt och indirekt ekonomiskt stöd till Hamas under en period av år. Israel hjälpte Hamas direkt. Israelerna ville använda organisationen som en motvikt till PLO, säger Tony Cordesman, Mellanöstern analytiker för Center for Strategic Studies. Israels stöd till Hamas var ett direkt försök att splittra och försvaga stödet för ett starkt sekulärt PLO genom att nyttja ett konkurrerande religiöst alternativ, sa en tidigare högt uppsatt CIA-tjänsteman. Medlen till rörelsen kom från de oljeproducerande staterna samt direkt och indirekt från Israel enligt amerikanska underrättelsetjänstemän. PLO var sekulärt och vänsterorienterat och främjade palestinsk nationalism. Hamas ville upprätta en transnationell stat under islamskt styre i mycket liknande Khomeinis. Ja, det är väl det uttalet vi har bestämt oss för nu, tror jag. Det har vi. Men, nej, men jag tycker att där är också en väldigt intressant skillnad mellan just de här PLO då och kommunisterna som man pratar om. Att de var ju nationalister. Mm. Till skillnad från de här religiösa som då alltid har ett fokus på en panmuslimsk eller i alla fall panarabisk i sammanslutning, alltså ett kalifat, någonting som då kan omfatta många olika nationaliteter men som då i första hand styrs religiöst. Och den här skillnaden är nog också en väldigt viktig anledning för de som då har begått det här enorma misstaget som jag menar då att vi här ser i alla fall argument för. Ja. Att man då inte har förstått sprängkraften i detta jämfört med en nationalistisk rörelse. För det, återigen, alltså allting som är nationalism har ju då fått ett dåligt namn allt sedan andra världskriget, för då var ju nationalism någonting jättefult. Det har man ju konstaterat att det var inget bra i Tyskland, sa Alva Myrdal. Ja. Och då trodde vi alla på henne och vi glömde bort att såväl britterna som finnarna behövde nationalismen för att kunna försvara sig. Nationalismen är naturligtvis en kraft och den kan användas för både goda och onda ändamål. Ja. Men när den då gäller ett litet folk skulle jag säga att det nästan alltid måste kunna utgå ifrån att det är
goda ändamål i första hand. Möjligheten att försvara sig mot större, kraftigare motståndare. Annars dör man. Mm. Annars försvinner man. Mm. Och när vi då utvidgar det här till en fundamentalistisk muslimsk rörelse istället, som då bygger på religion, en religiös ideologi som absolut inte är nationalistisk, då har vi gått ur askan i elden. Och det är ju det som vi nu ser idag. Och det borde de ha förstått och tänkt på. Men det gjorde de inte. Nej. Om de nu gjorde det här. Vi får se då. Har du fler citat? Ja, men det var en hel del. Vi kan ta något mer i alla fall, tycker jag. Ja, vi tar en som skedde lite senare här. Uh-huh. För det är ju, alltså det är väldigt mycket. Det är 2009, ja, det är 2014, det är 2015. Så det är väldigt många. Vi tar den här. I en intervju i augusti 2014 på den israeliska tv-kanalen I-24 News betonade den tidigare israeliska ambassadören i Tyskland och EU, Avi Primor. Det var den israeliska regeringen, det var vi som skapade Hamas för att få till en motvikt till Yasser Arafats Fatah vid den tiden. Och vi trodde att det skulle vara en religiös organisation som skulle tvista med Fatah. Vi kunde inte förutse vad som skulle bli av det, men det är vår skapelse. Det är det faktiska omständigheterna. Ja, då tycker jag att det kan vara motiverat kanske att dra alla, eller de argument som man brukar tala om då, varför Israel har gjort det här. Och det, dels så är det alltså så att Hamas var en motvikt till PLO. Både i den delen att man då var någonting annat än de här kommunisterna, men också i den meningen att PLO var inställda på att man skulle ha en tvåparts- eller tvåstatslösning. Men det är också så att det här då, precis när de här citaten du anförde där i början, det är ju då kring Osloavtalet som var så att säga riktiga starten på en konkret tvåstatslösning och den processen. Och det är alltså någonting som man då inte längre, man har alltså när det är överspelat naturligtvis inte längre anledning att vara emot just det, men det försökte man på alla sätt torpedera. Ja. Och det var någonting som man då uppenbarligen gick in för väldigt hårt. Mm. Och sen är det ju så att det man ändå lyckades med långsiktigt, det var att på det här sättet, genom att man bara hade Hamas i Gaza, så blev det en splittring mellan palestinierna i Gaza och palestinierna på Västbanken. Mm. Och det var också en anledning. Och sen tog vi upp det här också att man har alltså väldigt svårt att få västerländskt stöd för några som faktiskt företräds av terrorister. Det är inget konstigt. Nej. Men det, slutligen så kan man säga också att det här har då ständigt gett Israel motivering till varför man då ska få gå in och göra militära räder i det här området som formellt då ändå styrs av palestinierna. Det kan man säga är sammanfattningsvis underlaget varför man då har gjort det här. Mm. Sen kan man inte säga vad jag talar emot det här. Ja, men det är ju alldeles uppenbart. Det här är ju någonting då som drabbar israelerna och hela tiden som också lever i oro för att det då ska, man ska drabbas av terroristattentat, hämnd. Man ska drabbas av att hela tiden leva i den här konstanta oron för att det ska inträffa någonting sånt som faktiskt då händer den 7 oktober. Och det är då någonting som är alldeles uppenbart riktat just mot israeler, det vill säga judiska israeler. Men de som lever i Israel överhuvudtaget, oavsett om de är judar eller inte, har ju i praktiken ungefär lika stor risk att drabbas, för de här dåden sker mer eller mindre helt urskillningslöst. Ja. Så det är så att säga skälen för och emot, men de här sista skälen. Men nu måste man väl ändå säga att palestinierna är de som borde vara mest rädda för att drabbas, även om man är civilbefolkning. Ja,
Och det är då konstaterar man, eftersom vi ser då den här oproportionaliteten i de motreaktioner som sedan följs av varje terroristdåd, ja, och som då drabbar just palestinierna. Och det har ju skett i en omfattning som motsvarar kanske 100-1, och i det här fallet så kanske det blir ännu mer. Ja, och han Netanyahu, han gick ut här nyligen och sa att Hamas vill ju ha en vapenvila, men Netanyahu, han sa att vi måste bomba klart, precis som Enarsson sa. Ja, det var kanske inte riktigt exakt så han uttryckte sig, men det var precis det han menade. Ja. Och det är ju uppenbart att nu vittrar man, nu känner man den här vittringen av att man ändå ska kunna uppnå det här målet som faktiskt är, åtminstone enligt Sydafrikas anmälan till internationella brottsdomstolen, ett pågående folkmord. Man känner att man faktiskt skulle kunna nå dit, och den med den det så att säga, med den idén om att detta är lösningen, mm, så det är klart att man har inte så väldigt många andra alternativ om man ser det på det sättet. Nej. Jag ska dra ett citat till här, för det är nämligen i en intervju med Knesset TV i oktober 2015. Mm. Då beskrev Bezalel Smotrich, som är ledare för Israels religiösa sionistiska parti och framtida israeliska finansminister: ingen kommer att erkänna Hamas, ingen kommer att ge organisationen status vid internationella brottmålsdomstolen. Ingen kommer att låta den lägga fram en resolution i FNs säkerhetsråd. I så fall skulle vi behöva ett amerikanskt veto. Eller skulle vi inte behöva ett amerikanskt veto, med tanke på att huvudspelet, den centrala domstolen där vi nu agerar, är den internationella delegitimiseringen där PA-ledaren Mahmoud Abbas slår oss på betydande områden. Hamas vid denna tidpunkt och enligt min mening kommer att bli en tillgång. Jag tror inte att jag behöver oroa mig för Hamas. Mm. Och det här är då 2015. Ja, och det är två grejer där som är intressanta. Va? Det är just att här kommer alltså den här internationella brottsdomstolen upp. Mm. Och nu har vi ett läge där man faktiskt har blivit anklagad för folkmord. Och ärendet ligger där. Ja, ärendet ligger där. Det är ju rätt, det här räknade de uppenbarligen inte med. Nej. De som drev den här policyn. Men det som också är intressant är, alltså nu pratar vi 2015 och även det andra var ju 2014, va? Ja. Och det innebär ju att den här teorin som då många har haft när man då säger att Israel skapade Hamas, Israel finansierade Hamas i början, ja, men de fick kalla fötter sen när de förstod vad de hade skapat för monster. Mm. Och den teorin låter ju på många sätt väldigt trovärdig, därför att det är ju verkligen så att man har ju konstaterat att det här är ju inget, det är liksom inget bra för någon, kan man tycka. Nej. Men de som då vill det här, de anser fortfarande att Hamas tjänar sitt syfte. Det är ju det man säger. Mm. Jag vet inte om du kan ta de här sista citaten som då är helt aktuella för, mm, för att visa det också. Och då var det ju så här att i oktober 2023 så diskuterade den israeliska tidningen Haaretz ett Likud partimöte i mars 2019. Under vilket Israels premiärminister Benjamin Netanyahu förklarade sin strategi att tillåta Qatar att fortsätta finansiera Hamas i Gaza för att isolera Gaza från Västbanken. Citat: den som vill motverka upprättandet av en palestinsk stat måste stödja ett stärkande av Hamas och överföra pengar till organisationen. Detta är en del av vår strategi att isolera palestinierna i Gaza från palestinierna på Västbanken. Och det här var alltså från oktober 2023. Mm. Vad säger du om den då? Ja, jag ska fortsätta. Jag kan fortsätta på den, om du vill. Andra stycket där. Mm. Mossad-chefen Yossi Gohen och den högsta tjänstemannen i Israels försvarsstyrkor med ansvar för Gaza, Herzi Halevi, besökte Qatar tidigare denna månad på instruktioner från premiärminister Benjamin Netanyahu. Deras uppdrag var att be dess ledare
att fortsätta sina periodiska betalningar till Hamas, hävdade Yisrael Betanyu, partichefen Avigdor Lieberman på lördagskvällen. Och det här var då oktober 2023. Mm. Och det fortsätter där med just det här att man då mer eller mindre, alltså man i hemlighet försöker få Qatar då, som är ett land som då har en väldigt fundamentalistisk inställning i islam generellt. Ja. Och att då fortsätta sin finansiering, att man uppmuntrar dem till detta och alltså ger det här är ju, det låter ju upp och nervända världen egentligen, va? Mm. Men att man då enligt de här citaten faktiskt gör det. Och det handlar alltså om att man vill, jag tycker det här nästan, jag ska läsa själv där, fortsätt, men jag tyckte den var intressant. I februari 2020 avslöjade den tidigare israeliska försvarsministern Avigdor Lieberman, det var honom du pratade om tidigare, mm. där, va? Hur premiärminister Netanyahu i hemlighet bad Qatar att fortsätta finansiera Hamas. Både Egypten och Qatar var kritiska mot Hamas och planerade att bryta kontakterna med dem. Men plötsligt så kommer då Netanyahu som Hamas försvarare och han hävdar då att det är någon slags miljöorganisation det här som, ja. Som då alltså ska vara motivet och att man då måste underkasta sig terror, så han, och tillade att Israel betalade Hamas skyddspengar för att upprätthålla lugnet. Alltså, ja, man kan ju tro vad man vill om det här, men det är alltså citat som då läggs till citat och väldigt, jag vill ta, du hade ett till där på slutet. Från 2023 här, ja. Det är kanske det sista då, från tysk tv, va? Ja, det är, vi ska se här, det är också från oktober 2023. Nu är vi alltså efter terrordådet. Efter attacken, ja. Efter attacken, ja. Efter en aldrig tidigare skådad Hamas-attack mot Israel berättade den tidigare israeliska utrikesministern och arkitekten för Osloavtalet från 1993, Jossi Belin, för den tyska offentliga tv-bolaget ZDF. Det var, citat, det var Netanyahu som stärkte Hamas, helt på eget bevåg naturligtvis. Men i valet mellan PLO och Hamas har han alltid gynnat Hamas, eftersom de inte vill ha en tvåstatslösning. Hamas vill inte ha en uppdelning av landet, de vill ha hela landet. Därför var det lättare att ha att göra med dem än med den palestinska nationella rörelsen, som kräver en uppdelning av landet och en tvåstatslösning. Ja. Alltså, nu är det ju så att många av de här citaten kan upplevas som partsinlagor. Du hoppade över några där med Yasser Arafat, ledaren för PLO. Man kan utan tvivel säga att partsintressen ska man aldrig tro på fullt ut. Och de kan skeva till det. Och den här mannen som säger så här hade ju då från början en syn som då innebar att han trodde på tvåstatslösningen. Men det är trots allt en Israel. Och det här är människor som visar att alla israeler är inte för den här politiken. Långt därifrån. Och alla judar är det inte heller, naturligtvis. Mm. Det som jag fångas av här, det är ju att Netanyahu då nämns i flera av de här citaten och han hör ju ändå till dem som då räknas som de mer moderata på högersidan. Mm. Han har kanske 3 eller 4 partier till höger om sig i sin samlingsregering då. Mm. Och de är definitivt mycket mer hardliners än vad han är när det gäller de här uttalandena som man nu i och för sig då har dragit ner på lite grann formuleringarna efter det att den här domstolen kom med sina interimsbeslut, så blev man lite mindre offensiva i det man faktiskt säger, inte i det man faktiskt gör. Nej. Och det fortsätter man. Och jag tycker ändå att det här visar så tydligt att man har satt sig, för det här händer ju också ofta när du väl har satt dig i en viss position, du har valt en strategi.
Den strategin blir du sen fånge i därför att du naturligtvis har kompromitterat dig. Du har gjort någonting som är väldigt, väldigt dumt. Och det här är väldigt dumt på många sätt, både moraliskt och strategiskt. När man sen då kör in i väggen så tenderar man att fortsätta en skitdum idé. Trots att alla egentligen borde nu för länge sedan ha förstått att det här inte leder till något positivt. Och då går man alltså, precis som Neocons i USA alltid gör, double down. Man kör det här bara ännu hårdare. Så det spelar ingen roll att man stångar huvudet i väggen. Man gör det ändå gärna ändå, för man har inget alternativ. Och nu är konsekvenserna alltså folkmord. Ja. Och då kommer man till, det fanns några citat utanför Hamas här också, va? Ja, det är ju faktiskt, jag tänkte att du skulle få läsa dem faktiskt. För det är ju... Jag tänkte inte läsa dem i sådana fall, utan jag tänkte bara nämna det om du hade namn på flera andra terrororganisationer, ja, som den här artikeln. Abu Nidal till exempel. Ja, just det. Och... det var väl på slutet också så att man nämner Al-Qaida, va? Ja. Och det där, om vi kommer in då på källvärdet i det här, så skulle jag vilja säga att jag skulle ju hellre faktiskt, ja, det är ju också rätt intressant. Jo, det här som du kanske tänkte att jag skulle läsa det. Så att 1986, då, året innan Hamas bildas, så medgav tyska myndigheter att en bombning som tillskrivs den tyska terrorgruppen Röda arméfraktionen, ni vet Baader-Meinhof-ligan och det där, i själva verket hade utförts av tyska inhemska underrättelsetjänsten och GSG-9, polisens taktiska enhet. Och den här operationen, den övervakades av ingen mindre än ministerpresident Ernst Albrecht. Far till... Ursula von der Leyen. Exakt. Så där. Och det här är alltså en politisk adel i verklig bemärkelse. De dyker upp i generationer. Och nu är det här, säger en del om hennes ursprung och hur hon tänker. Och hur hon är. Ja, och hur hon är. Men om man bara undantar de här citaten nu, det här kan vara mycket trovärdigt eller mindre trovärdigt. När man börjar komma in på Al-Qaida, då blir det så otroligt brännande, va? Det är ju en konspirationsteori i sig. Som... Och det ska jag säga, att när det gäller 9/11 och Al-Qaida, så skulle vi faktiskt vilja göra ett program om, ett konspirationsprogram om det. Ja, minst ett i alla fall. Och det betyder inte att vi nödvändigtvis som vanligt då att vi kommer fram till att det är sant eller falskt. Men det måste man göra, för det här är ju den största konspirationen av dem alla, kan man säga. Ja. Eller? Det var nog startskottet för väldigt många som började gräva och nysta i saker. Säga, Kennedy-mordet är väl kanske den som man brukar nämna som den första liksom konspirationen och sådär. Men det här är ju den största av alla. Ja. Den slår ju allt. Och det är många som fortfarande inte ens har hört talas om att det finns de som då hävdar att det inte alls gick till på det sättet som den officiella versionen, nej, säger. Det är månlandningen också. Ja, men gud, det finns många sådana här. Men i vilket fall, det där får vi ta någon annan gång. Jag skulle bara säga att när man nu bedömer just de här citaten kring Hamas, så blandar man då in fler länkar i den här kedjan. Mm. Så skulle jag säga att vill den här som nu har skrivit den här sammanställningen att vi ska tro på det här, så begår han ett misstag, han eller hon. För det är så att den svagaste, för förnuftigarna, de här som då bara helt enkelt alltid vill undvika att tro på någonting sånt där och helst vill undvika och befatta sig med det, de ser den svagaste länken i kedjan, och ser de det här, det här om Al-Qaida, va? Då blir det stopp. Ja. Då går det inte att tänka. Så då är det bara stopp. Och då spelar det ingen roll vad vi har sagt eller gjort innan, va? Nej. Eller hur? Nej, men precis. Och det är synd, därför att jag menar att den här argumentationen, den vilar på mycket, mycket starka bevis. Och en sak som är genomgående i det här då, det är ju att man då hela tiden nämner böcker och artiklar som är lätta att hitta. Och tv-program.
och tv-program. Mm. Och jag har faktiskt då grävt fram ett par, och du har också tittat på det, och visst stämmer det. Mm. Alltså de här böckerna finns. Mm. Och de här artiklarna finns. Mm. De finns på nätet. Mm. Så frågan är hur länge till de finns. Ja, det kanske är en fråga som tyvärr kan besvaras med viss tveksamhet. Det är inte säkert att de gör. Nej. Men just därför att de har kommit upp här då. Mm. Men poängen är den att när man då tar upp de här, så är det ju trovärdiga källor i sig. Ja. Wall Street Journal, ja. Liksom UPI. Mm. De här, det är inte några högerextremistiska konstiga sammanslutningar eller någonting liknande. Nej. Antisemiter, nazister, det är inte det. Nej. Och sen har vi då den sammanfattning som jag tyckte då var ändå då komisk på sätt och vis, sitt försök att sänka trovärdigheten i den här ändå. Jag måste bara få ordning på den här, ska vi se, för det handlar ju om Wikipedia-artikeln som då skrivs om den som då har sammanställt det här. För vem var det? Ja, det var någon som inte vill ge sitt namn, utan han ville vara anonym. Han eller hon ville vara anonym och kalla sig för Swiss Policy Research. Och det här är då en av flera grejer som den här källan då har kommit fram till, eller som han har velat avslöja. Men vad är det då för annat icke-trovärdigt som den här fake news-sajten har ägnat sig åt? Mm. Det var ju bland annat behandlingen av covid med de här läkemedlen som fungerade, hydroxychloroquin och ivermectin. Ja. Och det, när man då ser det som då det främsta beviset för att den här källan, enligt Wikipedia då, inte är trovärdig, då blir det ju... Wikipedia säger ju att det är fake... Ja, de säger det. Fake news site. Exakt. Men för oss som då kanske tycker någonting annat om både ivermectin och hydroklorokin, som jag den senare var för övrigt någonting jag själv använde och blev frisk på, så kan jag säga att det ger ju inte direkt känslan av att det här skulle vara mindre trovärdigt. Nej. Tvärtom. Ja. Sen har vi ytterligare då någon sån här liten löjlig kommentar där någon då försöker blåsa igång någon slags misstänksamhet mot den här källan därför att han har använt tyska dubbel-s, vilket då i sina inte, stavningar. Ja, i sin text då, va? Och det här är ingenting man använder i Schweiz, och då ska vi då tänka väldigt skum person som låtsas att han inte är schweizer fast han inte är det. Ja. Och så var det ytterligare någon sån här om att ja, men i Schweiz har man ju fri press, varför måste man vara anonym då? Ja. Och alltså det där är höjden av, det är höjden. De här människorna som så väl vet hur de gör för att på olika sätt då outa och deplattformera och på olika sätt göra livet surt för de som berättar sanningar. Så har de mag att åberopa den fria schweiziska pressen som ett argument varför man inte skulle få vara anonym när man kommer den här extremt känslig informationen. Jag skulle säga att det är, har man inte mer på fötterna så blir den här informationen bara ännu mer trovärdig i mina öron. Ja. Och än är det inte slut. Det är många kort som ska läggas på bordet. Ja, och naturligtvis så finns det gränsfall här med, alltså finansieringen är så vitt jag förstår glasklar. Här har vi en utrikeschef i EU som har sagt det. Vi har en mycket välrenommerad geopolitisk expert, professor John Mörsheimer, som också har hävdat det. Sen säger båda de här, eller i alla fall Mörsheimer har jag hört, som och säger ändå att jag vågar inte riktigt 100% säga mer om hur stort engagemang Israel har haft i Hamas. Men vi vet ju alla att de släppte in dem över gränsen. Och det är det som många också reagerar på, är så konstigt. Alltså Israel har ju en av världens bästa underrättelsetjänster. Mm. Många säger att alltså du kan inte vara en myra och gå in där utan att de märker det. Och här är en operation som har tillåtits ske. Ja. Du hade ju någon video på när man klipper upp stängsel och... Utan att fri det är en israel i närheten. Ja, och de exakt. Står där och det verkar gå hur enkelt som helst. Ja. Det är faktiskt anmärkningsvärt. Ja, det är det. Och det är väldigt mycket mer anmärkningsvärt, skulle jag säga, att vi är de enda eller bland de enda som faktiskt då tillåter sig att både berätta om och diskutera det här.
Och att det är så att man då inom allmän media och även flera alternativ media låtsas som ingenting om det här. Låtsas som att det här faktiskt då inte är sant, fastän det måste kunna sägas att det här är så pass belagt så att det finns ingen tvivel. Det här är en sanning. Det är en konspiration som dåliga människor högt upp som då inte tar hänsyn till vare sig sitt eget eller andras folk. Exakt. Har då snickrat ihop, och det är en skitdålig lösning, men den är fortfarande och rullar vidare, och vi vet inte vad den kommer landa i. Men vi kan säga en sak, och det är att naturligtvis har de här människorna som då har begått de här terrorhandlingarna, det vill säga Hamas, araberna, palestinierna som gör det här, ett eget ansvar för vad de gör. Det är ingen som hävdar något annat. Nej. De är fullständigt, alltså det ska man inte göra, även om man är full av hämndlystnad, även om man har växt upp i misär. Så att angripa oskyldiga människor för det, det anser jag vara, det är precis korrekt definierat som terrorism. Ja. Men de som har finansierat och lett och medvetet drivit fram de här svamparna ur jorden som då har exploderat i form av då, de här terrorråden. Mm. Det är trots allt för mig de som är huvudansvariga. Och det lägger hela skulden på Israel med ett delansvar eller ett underansvar för de som då sitter och låter sig utnyttjas som nyttiga idioter, som vi brukar kalla dem för. Mm. Naturligtvis har de ett delansvar, men det är trots allt den som sitter och drar i spakarna som är huvudansvarig. Ja, och det måste man få säga. Och därmed så är den frågan klarlagd för mig. Exakt, för mig med. Men jag skulle vilja säga det, att det jag tycker är märkligt är att om man har, jag tror jag har sagt det förut, men om man har genomgått en förintelse själv, då känns det väldigt konstigt att man låter andra människor drabbas av liksom, av det de drabbas av nu i Palestina. Ja, det är, eller i Gaza. Den, alltså det är höjden av skenhelighet naturligtvis. Så det gäller återigen inte alla, för det är ju naturligtvis inte alla israeler eller judar som vet om det här. Nej. De är ju också förda bakom ljuset, säkert väldigt många av dem. Men de som vet om det, och det är tillräckligt många, ja, de borde inte fira det här som då faktiskt är folkmord på sina gator och förnedra krigsfångar och på olika sätt visa en högst osmaklig glädje över hur man då bombar ihjäl barn och kvinnor. Alltså och många av de videosarna som florerar på TikTok och annat, där är det ju liksom, nej men det är barn som går själva som inte har några föräldrar, och det är, man ser också människor firar det här. Mm. Det är liksom fruktansvärda scener. Mm. Det är ju det. Jag kan inte förstå att det händer. Det är år 2023 och vi bevittnar det här. Alltså vi bevittnar vad många kallar ett folkmord. Det är det som händer. Ja, det är svårt att förstå. Samtidigt så är det så här tyvärr då, om man är lite misantrop och skeptiskt lagd, så vi har sett att det är sånt här människor tyvärr är kapabla till. Och det är man oavsett folkslag. Oavsett egentligen motiv eller inte, så det här tar fram det sämsta ur människan. Och det finns väldigt mycket dåligt där som vi inte vill låtsas om. Och som när vi inte låtsas om det och inte vill se det, så är vi ännu mer exponerade för att drabbas av det. De här, den här rena sadismen som då vissa av definitivt en ganska allmänt förekommande i de här samlingarna, de här videos som vi ser. Ja. Den ligger på lur. Den finns hos väldigt många människor. Mm. Och det är det vi ser. Och det är inget bra. Nej. Naturligtvis inte. Men du, det är ju mycket prat om de här Hamas underjordiska tunnlarna. Mm. Det är de man försöker komma åt, om man ska tro på vad de säger. Ja. Men det måste vara väldigt svårt att komma åt dem. Det är ju väldigt tätbebyggt i Gaza. Mm. Man kan uppenbarligen inte komma åt dem utan att det faller mer, eller liksom att det blir massa civila dödsoffer. Ja, man har ju försökt att vattenfylla de här också, förstöra vatten, släppa in saltvatten i
Men några andra tunnlar som man pratar väldigt lite om, det är ju faktiskt de här som hittades i New York under en synagoga. Det var ju väldigt märkligt, men vi lär få återkomma om det. Det låter som någonting som har med ytterligare en konspiration att göra. Ja, och de här så det barnen, kan nog bli ytterligare ett program av. De här barnen och Epstein och alltihopa, eller hur? Ja, precis. Jag har faktiskt läst, jag ska inte ta gift på att det är så, men jag har faktiskt läst att den här synagogan, att de tunnlarna ledde till hans residens som han hade på Manhattan. Mm. Låt oss så att säga stanna där, tycker jag, för att det som då är som vanligt, den svagaste länken i kedjan, tar man upp fler och kanske mer spektakulära och mer svårbevisade saker i samma mening eller samma stund som man då nämner någonting som är väl dokumenterat, så underminerar man tyvärr en del av trovärdigheten för det som vi faktiskt vet. Jag tycker istället att vi ska göra så att vi lägger undan den här Hamas koppling till Israel, den är solklar och den är bevisad. Den rör ingen nu, det är ingen konspiration längre. Det här andra ska vi ta upp för sig, och det är möjligt att man med hjälp av det som man redan har bevisat kan då också finna stöd för det man ska eller vill leda i bevis. För att det faktiskt är sant. Det där andra är ju sant, det är ju klart nu. Och då kanske vi har lättare att förstå. Ja, inte minst varför man bedriver den här folkmordsstrategin som man gör idag. Det hade varit svårare att göra om man inte hade förstått att Hamas och Israel har, eller Israels högsta ledning, delar av den, har det här sambandet. Ja, många pusselbitar är det som ska läggas. Men det här var väl ändå en del av det? Ja, visst var det väl det. Ja, vi lär få återkomma till ämnet, som sagt. Men vad tror du då om, tror du att vi kan, att det kommer eskalera i Gaza, eller? Nej, jag tror inte det alls. Jo, nej, det tror jag. Ja. Nej, men alltså vi avslutar med en öppen gissning där. Tyvärr, det man vill, man hoppas inte, men tyvärr. Ja. Men det får väl vara, ska vi säga sista ordet, eller? Ja, det tycker jag. Ja. Då tackar jag dig. Tack, Petra. Tack. Vi ses där hemma. Det gör vi. Tack och hej. Hej.